Men då frågar vi oss hur det var för de som vistades i Japan vid och efter olyckan och hur hanterade det japanska samhället den här katastrofen. Två som vet är Stefan Norén och Lars Vargö. Stefan var nämligen svensk ambassadör i Japan under olyckan och Lars tog vid som ambassadör strax därefter. Och då hoppas jag att vi har Stefan Norén och Lars Vargö med oss. Hej, välkommen. Jajamän, ja. Tack. Ja. Vi kanske ska börja med en liten kort presentation av dig. Du var ambassadör i Japan 2006-2011. Tidigare har du varit ambassadör i Polen och du har haft ett antal olika tjänster på andra ambassader som den i Ryssland och Mosambik. Och efter tjänsten som ambassadör i Japan så stannade du kvar i landet och var rådgivare åt University of Tokyo och Japans nationella forskningsinstitut. Och har vi Lars Vargö med oss också nu? Ja, det hoppas jag. Ja, vad bra. Hej, välkommen. Hej. Du var alltså ambassadör i Japan 2011-2014 och tidigare i Litauen och Sydkorea. Och varit stationerad som diplomat i Tokyo under flera år också. Förutom det har du givit ut flera böcker om japansk kultur och är dessutom chef för Stockholm Japan Center vid Institute for Security and Development Policy. Skulle ni säga att det var en rättvisande presentation det här? Ja, det duger. Ja, nu förstår vi i alla fall att ni har gedigna kunskaper om det japanska samhället. Och jag tänkte börja med dig, Stefan Norén. Du var ju tjänst som ambassadör i Japan när tsunamin, jordbävning och kärnkraftsolyckan inträffade. Vad befann du dig då? Minns du hur dina tankar gick? Ja, tack Pelle. Låt mig bara först säga att jag tycker det är ett utomordentligt fint initiativ av Strålsäkerheten att uppmärksamma Fukushima-olyckan vid årsäkerhetsdagar nu när det snart är exakt 10 år sedan den stora katastrofen inträffade. Vid tidpunkten för olyckan befann jag mig inte i Tokyo utan i norra Japan på Hokkaido och för att delta i det japanska Vasaloppet som äger rum varje år vid den tidpunkten. Då var jag dagen innan vi skulle som dagen innan Vasaloppet ägde rum befann jag mig på besök vid ett militärt förband och satt i ett militärt tält och fick en genomgång av verksamheten vid det förbandet och plötsligt började det gunga ganska ordentligt så vi förstod ju att det var en kraftig jordbävning men vid den tidpunkten var det ju inte alls klart vilka enorma dimensioner olyckan hade. Det var ju, jag menar alla som har bott i Japan är ju van vid att alla som har upplevt Japan under en längre tid är ju vana vid att det inträffar kärnkraftsolyckor. Och eller att det inträffar jordbävningar skulle jag säga. Och det är klart att det var först på kvällen när jag kom tillbaka till hotellet och såg tv-bilderna framförallt då från tsunamivågorna från Sendai-regionen i Miyagi-prefekturen som det stod klart för mig att det här var en olycka av enorma proportioner. Och det omedelbara problemet för mig var att ta mig tillbaka till Tokyo därför att flygen var inställda, flera landningsbanor var skadade så det gick inte att flyga på drygt ett dygn och inte heller tågen gick så att jag satt fast där fram till söndag förmiddag, det här inträffade en fredag eftermiddag, den 11 mars 2011 var en fredag först på söndag förmiddag kunde jag alltså ta mig tillbaka till ambassaden. Tillbaka till ambassaden, vad gjorde det? Vad gjorde ni den första tiden efter de här händelserna? Ja, det första var ju att så att säga organisera verksamheten på ett meningsfullt sätt. Vi fick ju gå över i ett krisläge kan man säga. Lägga allt annan verksamhet åt sidan och helt och fullt koncentrera oss på olyckan och få en bild naturligtvis av hur omfattande olyckan var. Vi började med att
övergå till en verksamhet som fungerade dygnet runt. Vi såg ju skift då för att kunna vara öppet även nattetid, japansk tid. Det var ju, vi hade ju ett problem med tidsskillnad som gjorde att vi var tvungna att kunna fungera gentemot Stockholm i stort sett hela tiden. Och det gjorde vi. Vi fick förstärkningar från Stockholm för att kunna hantera det enorma tryck som vi hamnade under. Och hålla kontakt framförallt med, försöka etablera kontakt med de svenskar som fanns. Nu var det ju inte så många svenskar i, eller ja, det fanns bara någon enstaka svensk i Hiroshima-regionen. Det fanns flera svenska studenter bland annat i storstaden Sendai i Miyagi-prefekturen. Och det där var ju en stor och viktig uppgift. Men det är klart att det tog några dagar innan det stod klart för oss hur allvarlig kärnkraftsolyckan i Fukushima var. Och som Jan Handberg redovisade så var det ett gradvis förlopp. Allt första dygnet så var nog de flesta omedvetna om att det skulle bli en så stor olycka vid kärnkraftverket som det sen utvecklade sig till. Så till början handlade det mest om tsunamin och jordbävningen? Ja, det får man säga. Första dygnen var det väldigt mycket fokus på tsunamin och räddnings- och röjningsarbete som då behövde dras igång. Men det var ju framförallt japanerna själva, japanska försvaret inte minst, med stöd av de amerikanska militära resurserna i Japan. Man hade ett stort hangarfartyg bland annat som man tog upp till Sendai-regionen som blev en viktig bas för räddningsinsatser. Mm. Jag får besked här nu om att det är vissa som har svårt att följa sändningen, och då skulle jag bara vilja säga att ni kan prova att uppdatera webbläsaren eller byta webbläsare helt och hållet, helst till Chrome om ni har tillgång till det. Men nu åter till Stefan och Lars. Lars Varje, du skulle ju börja din tjänstgöring som ambassadör bara en tid efter det här inträffade. Hur tänkte du då ta över i den här rådande situationen? Ja, det är... tänkte inte så mycket på att jag skulle åka dit eller inte, utan det var självklart på något sätt. Och jag hade inte varit, jag tjänstgjort flera gånger i Japan tidigare och även gått på universitet här, så att jag kände viss längtan tillbaka till Japan. Och det här påverkade inte den viljan att åka tillbaka, utan det var väl snarare så att det kändes extra meningsfullt att ta vid efter då de insatser som hade gjorts. Och de var verkligen mycket väl hanterade, måste jag säga. Alla tyckte att det som den svenska ambassaden gjorde då, det var var viktigt och av hög klass. Inte minst att man inte evakuerade ambassaden från Tokyo, utan man tog det lite lugnt och var kvar. Det tror jag imponerade på Japan. Det fanns vissa andra länder som evakuerade omedelbart där. Nej, men jag betraktade ju det här på TV från Seoul då jag var stationerad när det inträffade, och tyckte naturligtvis att det var fruktansvärt. Man undrar var det skulle sluta någonstans. Men det tog inte så många dagar förrän alla kunde konstatera att japanerna inte minst då skötte det här väldigt lugnt och metodiskt, kanske då, eller rent allmänt sett, japanerna i allmänhet. Och det är någonting som man har vant sig vid. För som Stefan påpekar så det är ju ständiga jordbävningar i Japan. Däremot är det inte lika ofta som kraftiga tsunami inträffar. Men vad många utomlands och i Japan också frågar sig, hur kunde man lägga kärnkraftverk på östkusten där det är som värst med tsunami. Så det var lite sådana spekulationer. Men att tveka att åka till Japan, det gjorde jag inte. Nej. Du pratade om det här med att ni inte evakuerade ambassaden. Hur resonerar du kring det och eventuellt evakuering av andra svenskar i Japan? Ja, alltså några svenskar... Ja, förlåt mig.
alltså några svenskar lämnade ganska tidigt och en del svenska företag flyttade verksamhet västerut mot Osaka-regionen. Men de allra flesta valde att stanna kvar. Och som Lars påpekade, de flesta utländska ambassaderna valde också att stanna kvar. Några få lämnade, bland annat den tyska ambassaden, vilket delvis förstås hänger samman med den inrikespolitiska debatten om kärnkraft i Tyskland. Men alltså, vi var väl ganska, vi kände oss ju dels hyggligt säkra 250 kilometer söder om kärnkraftverket. Betänk att Tjernobyl ligger 10 mil ungefär norr om Kiev, och någon evakuering av Kiev talade man ju inte om. Det är klart vindarna låg norrut, men det hade ju kunnat vända i Tjernobylfallet. Men alltså, vi kände oss väl dels hyggligt säkra på det sättet att det var ganska långt från Fukushima. Och Strålsäkerhetsmyndighetens rekommendation var att svenskar inte borde vistas närmare än 80 kilometer från kärnkraftverket. Så att jag kände mig ändå relativt komfortabel i den riskbedömningen. Plus att vi hade kontakt med många utländska ambassader och experter som kom till Tokyo och fick en bild av riskerna på det sättet. Det andra var förstås en medvetenhet om att hade ambassaden lämnat så skulle det dels få konsekvenser för svensk kolonin i övrigt och kraftigt försämra våra möjligheter att bedriva ett arbete till stöd för svenskarna i Japan. Så att för oss var det tämligen självklart, skulle jag säga, att vi ville vara kvar. Och jag kom ihåg att jag gjorde en väldigt klar rekommendation till Stockholm om detta, och så blev det också. Vi satt ju i en byggnad som dessutom var jordbävningssäker. Det var ju två risker. Den ena var risken för förhöjda strålvärden. Den andra risken var ju risken för efterskalv. Och vi satt i en Fastighetsverkets fina ambassadbyggnad i Tokyo uppförd i skånsk granit. Så vi kände oss tämligen säkra, så att säga, rent fysiskt. Men vi följde självfallet rapporteringen om strålningsnivåer. De gick ju upp något, men var ändå ganska hot. En samlad bedömning var väl att mest nytta kunde vi göra där vi befann oss. Hur såg korrespondensen mellan er och japanska myndigheter ut? Ansåg ni att ni fick den information som ansågs nödvändig just för det här fallet? Lars kanske kan svara först där. Ja, när jag tillträdde så var nog kommunikationerna goda. Och det var ju en fas innan dess där det fanns ett visst misstroende, inte minst från allmänheten gentemot de japanska myndigheterna. Men jag tror att när jag tillträdde i början på september så hade man nog hanterat det där. Och vi direkt till ambassaden också via EU-kretsen så fick vi god kommunikation från de japanska myndigheterna. Och Stefan, vad säger du där under själva skeendet? Hur såg kommunikationen ut då? Alltså, jag tycker nog det fungerade ganska så hyggligt. Det är klart att det fanns en osäkerhet, inte minst om Fukushima. Men det var inte så att japanerna på något sätt försökte mörka, utan det var väl helt enkelt så att man inte hade full information själva om hur allvarligt läget var. Så att det är klart att jag tycker inte man kan på något sätt kritisera den information som vi fick. Vi hade ju den mesta informationen hanterades muntligt mellan ambassaden och japanska regeringskansliet. Det var ju ständigt informationsmöten om läget i Fukushima i Sendai-regionen kring tsunamin. Så att vi fick hyggligt god information, skulle jag säga, under omständigheterna.
Ni blev ombedda att dela ut jodtabletter också till svenskar i Japan. Hur gick det med det? Ja, alltså vi var väl egentligen det enda EU-land, möjligen med undantag av Litauen, men jag tror inte de genomförde det till slut, som gjorde det. Och det är klart, vi var väl på ambassaden, men jag ska vara alldeles ärlig, lite skeptiska till det initiativet. Dels tog det ju sin tid att få in de där tabletterna i Japan. Och dels skulle vi sedan ägna oss åt att på ett meningsfullt sätt distribuera jodtabletterna. Det är klart att... Men gjorde ni det då? Det strömmade ju in hjälpsändningar till japanerna från olika håll. Och så plötsligt kommer det ett parti jodtabletter liksom som var avsedda för den svenska kolonin. Och det är klart att de höjde på ögonbrynen över det här, men det fick vi ju hantera. Och någonstans var det också ett uttryck för en försiktighetsåtgärd och en omtanke om svenskarna i Japan. Så det var ju positivt, men det tog väldigt mycket resurser i anspråk att hantera de där jodtabletterna, det minns jag. Och det var väl ingen rusning direkt efter jodtabletter när de väl fanns tillgängliga och kunde byggas. Så att ja, det var ingen stor sak, men vi var väl allmänt lite skeptiska på oss när vi skulle hantera den frågan. Okej. Okay. Jag kan hålla med om... Jag kan hålla med om det också, att när jag kom dit så hade vi ett betydande lager av jodtabletter, och jag tror att det var ingen som använde det under den tid jag var där. Nej, okej. Okay. Och Lars, du har gått 10 år nu snart. Hur skulle du säga att den här kärnkraftsolyckan, har den påverkat Japan på något speciellt sätt? Om man försöker bortse då från tsunamin och jordbävningen, vilket kanske är svårt. Jo, nej, men visst har den gjort det mycket. Till att börja med lokalt. Så var det ju en tragik för Fukushima-prefekturen. Det är ju Japans tredje största prefektur. Och de områden i den här prefekturen som drabbades var de områden som låg närmast havet. Och resten var ju inte alls påverkade av strålning eller så. Och den här prefekturen är känd för sina jordbruksprodukter, sina frukter, sitt ris och sin sake, som anses vara den bästa drycken då, eller den bästa saken i Japan, eller många anser det. Och det här drabbade prefekturen på så sätt att ingen ville ju köpa produkterna från den här, när det stod att det kom från Fukushima. Vilket gjorde att det hjälpte inte att man påpekade att det här har inte påverkats av strålningen. Det här är helt rent, det här är helt klart. Så att det var någonting som de själva, representanterna från den prefekturen, hela tiden påpekar, att det är 4 katastrofer som har drabbat oss. Det är tsunamin, det är jordbävningen, det är strålningen och det är det här att vi inte kan sälja våra produkter. Men sen var det också så att många fick evakuera. Och det ledde till, man talar om Fukushima-skilsmässor, det vill säga familjer splittrades och fick inte plats alla samtidigt hos någon släkting, utan de fick dela upp sig. Och det här ledde till slitningar i familjerna. Sen naturligtvis så påverkade ju stämningen i Japan. Man ville inte ha några kärnkraftverk i närheten där man bodde. Och när det här inträffade, eller man hade väl närmare 60 reaktorer i Japan, och det tog inte så lång tid förrän alla var nedstängda. Och sen den stora frågan var ju då hur man skulle, när och om och hur man skulle återstarta dem. Och där fanns det ett enormt motstånd från lokalbefolkningarna där de låg, och en stor press på guvernörerna som då skulle ge tillståndet, men som tvekade på grund av det stora politiska trycket att inte starta dem. Så att visst, och sen, men vad som har hänt, eller vad som har skett i god riktning när det gäller förberedelser och hantering. Jag var i Japan 95 då den stora jordbävningen i Kobe inträffade. Det var ingen tsunami och ingen strålning eller så. Men det som man förfasades över då, det var att självförsvarsstyrkorna eller armén inte kunde sättas in i hjälpinsatserna. Och nu hade man ju ändrat lagstiftning så att det var möjligt.
Så att det där hade man då förbättrat sina hela, men sen fanns det ju mycket kvar att göra som påpekar, eller som den här, de här katastroferna visade. Så att det ledde ju till ett enormt arbete på att titta på vad vi behöver ändra i vår lagstiftning och i våra förberedelser. Men generellt sett kan man väl säga att motståndet mot kärnkraftverk växte och är fortfarande starkt. Däremot säger på de, det är många som säger att ja, vi behöver kärnkraft, men inte just där vi bor. Så att det finns ju nationellt ett stöd för det som källa för el, men lokalt då ett väldigt motstånd mot att ha kärnkraftverk hos sig. Och sist då, jag tänker att ni båda ja förlåt Stefan, du får gärna bryta in. Jag bara lägger till en liten sak till det Lars säger. Det är klart att katastrofen skapade ett enormt ärr i det japanska samhället, inget tvekan om det, med mer än 20 000 totalt sett människor som omkom, 400 000 som blev hemlösa. En enorm materiell förödelse som har uppskattats till ja, omkring 300 miljarder dollar. Så att det är klart att det i sig är en enorm, enorm djupgående konsekvens. Och 11 mars lever ju kvar som ett liksom märkesdatum i Japan för all framtid, självklart. Det andra är ju att det har påverkat energiförsörjningen på ett djupgående sätt. Kärnkraften stod för ungefär 30%, uppemot 30% av den japanska elförsörjningen före olyckan. Sen gick den ner, som Lars sa, till noll under flera år. Och nu har den tagit sig upp till kanske 6-7% av elförsörjningen. 9 reaktorer är igång igen, eller har startats igen kan man säga. Men väldigt många kommer inte att startas om. Och i Fukushima, det fanns ju totalt i hela prefekturen 6 reaktorer vid Fukushima 1 som vi hörde. Men det var ytterligare 4 i Fukushima 2. Och totalt 10 reaktorer, det är ett ganska stort bortfall av energiförsörjning i den regionen. Men jag skulle säga att sikten att få tillbaka någon kärnkraft i just den prefekturen, de är utomordentligt begränsade. Och det var väl när jag var uppe och besökte guvernören i Fukushima i slutet av juni, så sa han väldigt tydligt, här kommer det inte att vara någon mer kärnkraft. Så att kärnkraften har ju fått sig en knäck av Fukushima, men har samtidigt börjat lite komma tillbaka, trots att det finns lokala opinioner som ibland blommar upp och som framförallt gör sig hörda när man ger tillstånd att starta reaktorerna igen. Mm. Och du sa där antalet avlidna, då var det ju avlidna av tsunamin. Det var ju inte några avlidna från själva kärnkraftskatastrofen, ja, alltså, i större väldigt få människor dog ju i själva omkom i jordbävningen. Det var ju nästan, det var väldigt låga tal. Men det var ju tsunamin som orsakade det stora antalet döda och saknade, ska man säga. Mm. Jag skulle gärna ha pratat mycket längre med er, men tyvärr så springer klockan iväg här nu. Så vi får tacka så hemskt mycket för att ni tog er tid och var med och berättade om era erfarenheter och kunskaper från Japan. Tack ska ni ha, Lars Varje och Stefan Norén.